min nästa gäst som ni kommer möta alldeles strax. Jag tänkte sätta honom på kartan. För när man hör det här, då är det nog ingen som tvivlar på vem det är. När solen sänkte sig och fiolen stämde upp, jag lovar dig att alltid stanna kvar. Jag gav att dans och håll igång, upp på logen att det lång. Gav var sommar, gav var guld och gröna skogar. Jag var ung och du var grann, som vi älskade varann. Och jag lovade dig guld och gröna skogar. Det här var i min studio, men när den gick ut väldigt stort, det var ju förstås på Melodifestivalen 2015. Ja. Välkommen hit! Tack så mycket. Du har gjort otroligt många låtar, men den här satte sig. Ja, den, på den, varenda unge och varenda människa. Ja, det blev, jag blev en sån barn i det. Alltså, jättestort blev det. Alltså, jag kunde inte förstå det. Men så är det. Så är det med dig, kan man säga. Vad känner du när du får så mycket kärlek? Det är så mycket kärlek. Jag blir ju varm i hjärtat, kan jag säga. Det är fantastiskt roligt. Jag träffar unga på stan nu när jag åker hit och träffar på flyget och sådär. Då springer unga fram och kramar om mig. De tycker att de känner mig, vet du det? Och det är ju jätteroligt. Va? Ja. Och de skriver till mig, de skickar presenter och det är... Det gjorde de ju då i början, och det har de fortsatt med. Va? Det är fantastiskt. De som var med i början. Ja. Vi ska prata om vad du gör med barn och trädgård. Mm. Men innan dess, du började skratta själv när du såg bilden på den unga flottisten. Ja. Du måste berätta, vem var den här killen? Ja, det var ju Hasse när han gjorde lumpen i Karlskrona i flottan. Jag var ju sjukvårdsinstruktör där. Va? Lite typiskt dig, var lite omhändertagande istället för att ligga och skjuta i buskarna. Nej, jag tyckte inte om att skjuta. Va? Så jag myglade alltid bort. Jag har aldrig skjutit. Jag sköt med k-pist, men jag ville aldrig kasta handgranater och sånt där. Va? Så det drog jag mig undan. Va? Det finns ju en röd tråd i ditt liv att du har ett ömmande hjärta för dem som har det tufft. Du har varit speciallärare för barn med handikapp och olika slag. Och jag tänker lite grann, din egen barndom, det här som du någon gång har berättat, det här hemska som alla har upplevt, med hur man skulle bli vald till brännbollslaget. Ja. Hur var den? Det har vi många varit med om. Men det var ju så att det var ju såna idrottskillar och väldigt duktiga killar, de fick välja lag då. Va? Det var ju så på den tiden. Va? Och då valde de då, den tog den och den tog den. Så till slut så var det någon som sa, du får ta klabbet. Då stod vi några stycken kvar, va? Och det var vi som var klabbet. Så då fick de ta oss. Va? Hur kände du då? Kan du komma tillbaka till den här känslan? Jag kan ju känna då att jag var ju lite besviken och så. Va? Men jag lyckades aldrig, jag har försökt det där med idrott var väldigt mycket och jag ville verkligen bli duktig på att springa och hoppa. Men du vet, jag sprang 60 meter på 14:03 och alla mina kompisar sprang på 9 och någonting. Va? Och jag sprang så det pep i lungorna svartna frögon, det hjälpte inte. Va? Jag är kast på det. Men jag blev aldrig mobbad, va? För att jag spelade gitarr och jag tog med gitarren till skolan och så spelade vi på klassens timme. Och jag hade underbara klasskamrater som tyckte om att sjunga. Och vi sjöng ju då dåtidens slagerlåtar tillsammans. Och sådär. Och det var du hittade din grej. Ja, jag hittade min väg. Liksom. Mm. Och det var jättekul. Men du, det var tänkte i alla fall din pappa, att du skulle gå i hans och farfars fotspår. Jag blev plåtslagare. Ja, visst. Men jag var så kass. Jag var nog den sämsta plåtslagare man kan tänka sig. Alltså, jag kände det var inget, det var kallt och det var opersonligt tyckte jag. Nej, jag tyckte inte om det. Va? Jag höll på något år eller så där, eller ett och ett halvt år kanske. Och sånt. Men det var ingenting för mig. Sen var vi och spelade på ett sjukhus för förståndshandikappade barn, va? Som satt i rullstol och så. Och då, jag var där med dansband som jag spelade med på den tiden. Och då kände jag direkt här.
här vill jag vara, här vill jag jobba. Vad sa din pappa då? För han sa inte så mycket. Med mina arbetskompisar, de trimmar ju mig. För jag valde ju ner min lön. Jag tjänar ju på en månad där som assistent i skolan med de här handikappade barnen. Tjänar jag lika mycket på en månad som jag gjorde som på en vecka som plåtslagare. Så att de tyckte jag var inte klok. Men jag har aldrig ångrat mig, kan jag säga. Sen utbildade jag mig ju inom det. Ja. Så jag blev speciallärare. Och det har du varit? Ja. Alltså ända fram till 79 någonting. Så när jag började spela in mina skivor och sådär. Men du har också berättat här tidigare också att du har ibland pressat dig till det yttersta som artist. Du vill inte göra folk besvikna. Hälsan har inte alltid hängt med. Nej, man har ju fått några smällar genom livet. Va? Men peppar, peppar, så har det ju gått bra ändå. Va? Men jag kollapsade en gång på väg till en spelning. Och då trodde jag hade fått hjärtinfarkt. Va? Jag fick inte luft och det var ju jättejobbigt. Och så. Och tidningarna slog upp det på löpsedlar och ligger han i hjärt- och lungmaskin. Men det gjorde inte det. Men jag låg på sjukhus en vecka. Va? Och då doktorn sa till mig att jag fick lugna ner mig. Nej, det gick inte. Va? Det är kroppen säger ifrån. Och sen har jag ju haft lite såna här omgångar. Va? För det är lätt att man tar på sig för mycket. Det är svårt att säga nej, du vet. De ringer om spelning. Ja, men vi har en liten förening och du vet, vi har en fest om året och det skulle betyda så mycket om du kom. Och så är det svårt att säga nej, men det är ju inte bara dem, för det finns ju 1000 föreningar till som tycker likadant. Alltså, ibland så kommer man på kollisionskurs med vad som man orkar med och vad som man kanske borde. Du har en hustru som är i samma bransch, ja. Fast hon skriver musik. Ja. Och är låtskrivare verkligen till stora låtar. Ja. Monica som har funnits med många, många år. Ja. Är hon bra på att stoppa dig lite grann? Ja, och det har blivit bra nu. Och nu har vi liksom... Nu har vi hittat liksom någon sån där väg. Nu har vi fått lite... Jag har lite problem med min nacke just nu. Och Monica har blivit opererad i sin fot. Va? Och så där. Så nu har vi varit tvungna till att lugna ner oss. Och nu har vi bestämt att nu har vi jobbat så mycket så nu ska vi hinna njuta av livet också. Va? Så men har du inte njutit under den här månaden? Jo, det har jag. Men du vet, det är väldigt mycket så att när man har varit bjuden till kompisar och bekanta och sånt, så har man fått tacka nej. Jag har fått tacka nej till så mycket mina... kompisar då, Bertil Svensson och Staffan Lindeborg, hela gänget åkte till Frankrike och spelade golf och jag var med i bjuden och fick tacka nej för jag skulle spela, vet du, det är traurigt. Men så har det ju varit alltid, va? Ja, man är van vid det. Men nu ska det hända. Nu ska vi hinna med och göra alla de här roliga sakerna. Men det här har du tyckt var roligt? Det ligger mig jättevarmt om hjärtat. Och det är barn i trädgården som du har engagerat. Berätta hur du kom på den idén. Nej, det var ju ett gäng från tv hemma och så såg de vår trädgård. Så frågade de om vi var intresserade av trädgårdsarbete. Och sånt. Ja, visst. Och så blev det, snackade vi och så blev det då att vi skulle göra ett trädgårdsprogram för barn och med barn. Va? Och det gjorde vi. Vi gjorde först 10 stycken program. Och det gick ju jättebra. Monica, jag skrev låtar om de här grödorna som vi odlar. Morotsången och pappa paprika. Mo, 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 morot, mo. Och det var ju... Och då bestämde vi att de olika sångerna skulle ha olika sorts musik. Så där är tango, vals, New Orleans-duk och där är country och där är visa. Vad fick gurkan? Gurkan, hur går det när gurkan går? Gurra gurka, det är lite brunsmusik om man säger så där, lite blåskvartett eller något sånt där, blåssextett. Vad händer med barn när de håller på? Barnen tycker det är roligt, va? För barnen lever ju i en värld med mobiltelefoner och paddor och sånt. Och man vill odla
grönsaker, om man vill odla blommor, man vill göra det, så kan man inte göra det i appen i telefonen, va? Utan då måste man ha ett litet frö, man får sätta det i jorden och man får luka och man får kratsa och man får vattna och man får kanske vad heter det, skörda sen också. Ja, ja. Och sköta om det ena till det kommer upp och blir någonting. Och så får man äta det. Och vi hade så roligt, förstår du. Vi satt ju olika såna här ätgröd och bönor och polkabeter och allt sånt där. Va? Och sen så satte vi alltid något litet busfrö som ingen visste vad det var. Och så var det ju spännande att se vad det blev för någonting när det kom upp. Va? Hur gamla är barnen ungefär? Ja, de är ju mellan, ska vi säga, mellan 5 och 7 år som vi håller på att jobba med. Och så händer det någonting med dem som du kan se? Ja, absolut. Va? De tyckte det var så roligt och de tyckte det var fantastiskt. Och att det kunde bli såna jättestora pumpor och det kunde bli gurkor och paprikor och tomater. Och så. För det är ju helt otroligt. Mm. Alltså. Och det här kan man göra hemma i köket även om man går inläggen. Det sa vi ju också, va? Att man behöver inte ha en trädgård. Man kan göra det i fönsterkarmen, man kan göra det på balkongen, man kan ha en låda, krukor, man kan göra så enkelt, va? Och det som gläder mig riktigt och värmer mig i hjärtat är att nu har man pratat om att göra sådana här stadsodling. Va? Ja. Så att man ska börja odla i städerna. Mm. Och det är så roligt, va? För jag tror att folk mår bra av det. Ja. Kan du uttrycka vad det är som gör att man använder ju till och med det människor som är utbrända och så att man ska jobba i trädgård. När man stoppar ner händerna i jorden. Alltså jag tror att det är den här vördnaden inför livet och inför det som växer och sånt. Va? En liten planta, det är ju någonting som är levande, som är beroende av vatten och näring och så. Och din omvårdnad och skötsel, va? För att det ska bli bra. Och du går där bland dina blommor och de är underbart vackra och får dig att må gott, va? Och så luktar de gott. Och så. Ja, det är ju jättefint. Och det är ju han där uppe som har fixat allt det till oss. Det är en person som har samma filosofi som du i Bosse Rappne. Mm. Så jag tänkte att ni två ihop ska få prata mer om vad betydelsen av att hålla på med växter. Mm. Han är jätteduktig. Ja. Jag brukar titta på honom. Så sitt kvar.